Hej. Förlåt för några saker. Vänta lite, jag måste komma. Hej och välkommen till Let's Play Pirate101. Vänta lite. Jag tror att det här är femte avsnittet. Jag minns inte. Okej, nu måste vi börja slå små cutthroat. Minns? Men det var hemskt. Det här var tre. Okej då. Värsta startar placet någonsin. Det lovar jag. Starta aldrig. Ja. Det är sån där quest. Det finns en quest på den där båten. När hon är... När hon är... Vad heter det nu? Åtta. Critical attack för mig själv på ett tag. Ja, det händer inte ofta när man får criticals. Aj, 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 amigo. Hjälpa, hjälpa, hjälpa. Så, ja. Jag fick mycket. Nu måste jag döda kappen. Okej. Mission. Då ska jag träffa en gubbe som har buren med den där skallen som aj, tänk att vara den när man där pratar faktiskt. Tänk om det ska vara vass. Here we go. On it. That would have been double tab. Jag tog in för mycket. En, två, tre. Annars skulle det bli en double tab. Så då, no first. Minns inte vad chip. Vad har han skadat chip? Okej. Fan vad ni är. Du som har sagt... Du som har sagt... Fan nej! Fuck you! Vad ni är? Jag gillar rat. Han kommer vara en... Yes, yes. You got it. En sian. As you wish. Jag har en vän. Jag gillar han. Han är en bra skill. Ja, och där har vi nytt så vi stänger inte på. Vi kan ta systemet. Vi är redan på mycket mer saker.